Men om du inte är kär henne längre så måste du göra slut. Det är det, jag vet inte om jag verkligen är kär henne eller inte. Men känn efter då. Bjud in henne en gång till. Ge henne till chans. Och sen kanske bara försök att vara med henne så mycket som möjligt utan att hennes syster är med. Om du känner att du faktiskt inte är kär henne så är det bara att säga det. Ja, kanske. Åh, vem är det? Det är Theodora. Va? Ja, hon har blommor i handen. Vänta, jag tror jag borde gå. Nej, gå inte. Vänta, var kvar. Kom igen, det är dem ni pratar. Men vi ses ikväll, va? Va? Du kommer väl ikväll och spela dataspel med mig och de andra grabbarna? Ja, just det. Vilken tid var det? 8. Ja, just det. Tack. Kom, jag kan gå nu. Ska jag öppna? Ja, kom igen. Hej Theodora. Jag har en kompis här, men han ska precis gå. Hej Theodora. Hej då. Vill du komma in? Ja. Jo, jag ville bara ge dig de här och säga förlåt. En blombukett. Tack så mycket. Förlåt, för vad då? Nej, men du vet ju att jag var lite taskig och dryg och lite... lite nedstämd igår. Men det är nog inte mig du borde säga förlåt till. Va? Men vem då? Du har inte gjort någonting. Nej, du borde nog säga förlåt till din syster, Theona. Theona? Ja. Du skrek ju på henne igår. Jag förstår att du tyckte det var jobbigt när hon var här. Men du vet att jag alltid kommer älska dig jättemycket. Mer än alla andra. Jag tycker inte om henne bättre om du tror det. Det är klart jag inte tror det. Eller jag menar... Jag älskar dig. Hallå. Men Theona, var har du varit? Du är 3 timmar sen. Maten var klar för länge sen. Jag åt hos Erik. Hos Erik. Men varför sa du inte till mig? Eller jag menar, jag vill ju också äta hos Erik. Jag pratade med Theona med det där som hände. Jag förstår att det säkert var jättejobbigt att hon var med. Vadå, jag var inte så jobbig. Theona, sluta. Jag har ju berättat för dig om det där. Eller jag menar, du berättade ju det för mig. Theona har förstört allting. Du sa att hon skulle säga förlåt. Det kommer inte hända mer gånger, Theodora. Vad gör du? Ta lite parfym och sminka mig. Förresten, medan du var borta så där länge så passade jag och mamma på att ta hål i öronen på mig. Visst är det fint? Va? Ja, kolla, vad tycker du? Nu är vi ännu mer lika. Jag sa att jag ville ha såna precis som du hade. Herremapa. Men vadå? Mamma, Theodora kallar mig taskiga saker. Theodora. Vi passade på. Vi ändå var och handlade så gick vi förbi en salong och passade på och tog hål. Vi kände att det var dags. Theona ville ju så gärna ha det. Men... Varför ska du göra det så fin? Jag ska till biblioteket. Till biblioteket? Mitt i natten? Vadå? Klockan är faktiskt bara 7:30, mamma. Ja, men de stänger om en timme. Jag hinner vara där ändå. Får jag också följa med till biblioteket, snälla? Theodora? Nej. Kom igen, ta med dig till Johanna. Snälla. Vi kommer bara bli osams hela tiden, vi är redan det. Men ni kan väl försöka bli sams istället? Kom igen, du är faktiskt äldst. Du måste lära dig att bli sams med folk. Okej, följ med då. Ja! Bra. Wow, hur många böcker finns där egentligen? Sluta, ditt bibliotek. Det är klart det finns många.
jag såg en bok som jag gillar. Stanna! Sluta, du läser inte ens böcker. Du kan ju knappt läsa. Men vi lånar den ändå. Det är jobbigt att släpa med sig en massa grejer. Jag kommer inte bara få läsa. För att vara ensam och tänka, inte för att vara med dig. Sluta vara så negativ hela tiden. Hjälp mig nå boken istället. Vi på barnavdelningen, vill du verkligen ha den där boken? Ja! Ja, ja, som du vill. Här. Åh. Var ska du? Jag ska sätta mig där uppe och läsa. Biblioteket stänger om 20 minuter. 20 minuter. 20 minuter hinner vi läsa. Kom, nu måste vi gå hem. Redan. Ja, hittar du någon bok? Nej, ingen. Okej, vi måste skynda oss hem nu innan de stänger där. Kom. Okej, jag får rida på din rygg. Snälla, snälla. Okej. Ja, du är den bästa systern som finns. Det är du också. Upp. Ja. Åh, Theodora. Vad är det nu då? Kan inte jag få rida på din rygg? Sluta hålla på med sina barnsligheter. Kom nu. Men jag frågade bara. Åh, alltid skulle vara så tråkig. Sitter du med mobilen? Jag trodde vi skulle läsa. Jag har viktigare saker för mig. Jag chattar faktiskt med Erik nu. Åh, han har blivit ihop igen. Tyst med dig. Vadå tyst? Varför ser du så? Han ska ju vara tyst i ett bibliotek. Biblioteket stänger om 15 minuter. Dags att börja gå till utgången. Åh, jag kommer nog inte hinna läsa. 15 minuter är lång tid. Va? Ja, det är en kvart. Vi hinner såklart. En liten stund kan vi väl ändå vara kvar. Men tänk om de stänger då? Vi hör ju om de stänger. Det är precis i närheten. Okej, men kan du läsa för mig? Nej, jag sa ju att du ska chatta med Erik. Åh, du vill aldrig göra något med mig. Ja, ja. Jag får kolla på bilderna istället då. Tiona, är du vaken? Tiona, jag måste bara vila. Du säger väl till när de stänger? Bra, jag ska bara vila en liten stund. Jag blir så trött. Jag kommer aldrig åka gå hem sen annars. Någon kvar på biblioteket? Hallå, någon kvar? Biblioteket stänger nu. Någon kvar? Bara går vid utgången så fort ni bara kan. Biblioteket stänger om 5 minuter. 5 minuter innan biblioteket stänger. Om 5 minuter. Är det någon kvar? Nej, det verkar inte som det. Vi kan nog stänga. Bra. Jag ska bara hämta några papper.